Jag är generellt en väldigt glad människa. Jag tror alla om väl. Kanske inte att jag är naiv, men jag tror någonstans att de som jobbar med olika saker gör det för att de vill göra världen till en bättre plats. PR-byråer får ju oftast en skopa ovett totalt i onödan för att folk säger att de försöker dölja sanningen, bla bla. Det PR-byråer gör, det är ju att hjälpa till med kommunikationen. De är nyttiga, de är viktiga. Utan PR-byråer skulle jag inte få så mycket bra tips om nyheter, och tidningar och annan media skulle heller inte kunna hålla sig uppdaterade på samma sätt. Och så länge man har liksom en bra relation och ett kritiskt tänkande och kunden förstår PR-byrån och vice versa, så blir ju allting superbra. Samma sak gäller med reklambyråer. Många gånger så får ju de ju också en massa skit för att de gör saker som vissa inte förstår. Och det har ju oftast att göra med att de inte ligger inom målgruppen. Det betyder att de kanske inte ska förstå det här. Och någonstans så hoppas jag att allt det här beror på en sån sak. När man jobbar med reklambyrå, då är det också väldigt viktigt, för att du har med extremt kreativa människor att göra, att synka ihop. Så att liksom den produkten du ska få ut på marknaden, om det är en produkt, det kan vara en tjänst också förstås, rimmar med det som de försöker berätta i sin story. Du kan ju inte göra en reklamfilm om världens mest avancerade, ascoola, superhäftiga, mega wow bil och sen levererar du inte den, för då blir ju köparna något besvikna. Men i det här fallet som vi ska ta upp nu så, jag vet inte vad det är som har gått fel, men det har blivit helt åt helvete. Det här, det är Finax nya urkraftserie. Finax, det är generellt ett jäkligt bra bolag. Svenskt, familjeägt, har jättebra verksamhet, gör en hel del riktigt bra produkter. Jag gillar dem. De är inte, förlåt, de var inte riktigt på min shitlist. Låt mig läsa lite från baksidan av de här paketen. Finax urkraft, en naturlig styrka hämtad från jordens rikedom. Gjord på tåliga, robusta, forntida sädesslag som stått emot tidens tand och bevarat sina unika egenskaper. De innehåller vitaminer och mineraler, är rika på fiber och har en låg andel mättat fett. Då vi tillför forntida sädesslag till vår kost bidrar det till en större mångfald på fälten, vilket gagnar jorden långsiktigt. Det här är ju fantastiskt, alltså på riktigt. Jag älskar ju tanken på att man med kommersiell hållbar grund kan skapa en bättre planet. Det är ju ljuvligt, och bättre mat. Och det står så bra här bak också, kolla. Rik på fibrer, låg andel mättat fett, källa till mineraler och B-vitaminer. En sån här förpackning innehåller 408 gram, den kostar ganska mycket. Det är en smaksatt med tranbär, svarta vinbär och kanel. Var kommer de här grejerna ifrån då? Vad är det i en sån här påse egentligen? Jo, det ska jag berätta. I just den här då är det kornflingor. Och sen är det havreflingor. Det är ju inget direkt superunikt för en müsli. Men här har man liksom vävt in det i språket att det är urkraft. Naturlig styrka. Hämtat från tåliga, robusta, forntida sädesslag. Ja, korn är ju ett riktigt gammalt sädesslag. Tror man började inte odla det när vi typ så här i Egypten från början. Ja. Hirschflingor. Men vänta nu, hirsch. Odlar vi mycket hirsch här i Sverige? Okej, så det är importerat då. Sen är det flerkornsflingor. Ris, majs, kli, socker. Inulin, fruktos och salt. Bevarat sina unika egenskaper. Ja, sockret har väl bevarat sina egenskaper. Sen är det svartvinbärsbitar, koncentrerad äppelpuré, svartvinbärspuré, fläderbärspuré, vetefiber. Naturliga arom. Ja, just det var ju svartvinbärsbitarna. Torkade tranbär. Torkade tranbär är då tranbär, ananasjuice, sirap, ananasjuice, koncentrat. Rostade bovitaflingor, oligofruktos, solrosolja, chiafrön. Chiafrön är bra, det är nyckeln till all framgång. Bovitaflingor, socker, rismjöl, kanel. Det här låter ju jättebra, men det som retar mig, det är ju att alla de här grejerna, dels är... Det är som att sminka en gris! Det här låter ju ganska bra, eller hur? Men, när man då läser vidare, då står det så här: denna produkt består till 50% av bakad granola. Och det är då man börjar bli lite orolig. Bakad granola, vänta, vad har vi mer som är bakad granola? Start. Start är ju sjukt gott. Men de försöker inte göra sig bättre än vad de är. Alla vet ju att det är 20% socker och vi älskar att äta det, men vi äter det ju inte dagligen. Men här, ja, vi åt start varje dag när vi var uppe i Sälen när jag var liten. Jag äter aldrig annars, bara när vi åker upp till Sälen, det är en familjetradition. Men den här innehåller då 60 gram kolhydrater, bara 15 gram socker. Alltså seriöst, 15 gram socker.
Men de försöker få det här verka som att det var liksom någon form av urkraft ifrån forntiden. Åt man så mycket socker förr? Det här går inte riktigt ihop. Ingefära, päron och pumpafrön. Kornflingor, havreflingor, hirsflingor, flerkornsflingor. I den här har vi 11% socker, det var ju bättre. I den här serien så säljer man också mjöl, durra, teff, amarant. Och jag förstår varför. Därför att vi har liksom gått in i en fas av den mänskliga evolutionen när vi tittar bakåt. Vi tror någonstans att de sädesslag som odlades förr i tiden var så mycket bättre. För kolla hur jävla hälsosamma man var på stenåldern. Oj, oj, om vi bara åt stenåldersmat. Hur gamla blev de på stenåldern? Det hade ju inte kanske bara med maten att göra att de var typ 30 år. Det var ju det också att de inte hade någon som helst sjukvård och aldrig borstade tänderna och typ slogs med sabeltandade tigrar med händerna. Men min poäng är att här försöker man sälja en produkt som man kallar för urkraft. Och sen så har man helt dels glömt bort det faktum att vi försöker få ungarna idag att inte äta så mycket socker. De får gärna äta normal mängd socker. Men du kan inte göra den här och få den att se ut som hälsokost och samtidigt ha typ mellan 10-20% socker. Det är ju åt helvete. Hela deras kommunikation har liksom tagit avstamp i det här. De gamla sädesslagen. Inga sädesslag som odlas i Sverige då förstås. Thank you very much. Jag kan upplysa om att de sädesslag vi odlar i det här landet funkar alldeles utmärkt också. För att få i sig precis de bra grejerna som de poängterar här. Man behöver inte göra, liksom slå knut på sig själv och göra en apsvår müsli med teff och amarant som är liksom, what the fuck? Och till råga på allt, jag knyter an till uttrycket sminka en gris igen. Det här är ju ett, alltså när man ser dem här på hyllan, man uppfylls utav liksom nästan en euforisk känsla. Jag tog ju de här direkt, det är därför jag står här nu. Jag är så jävla besviken, för jag tog tag i dem och tänkte så här: wow, det här ser ju supergott ut, de är ju grymt snygga. De kommer säkert få något pris för att de är så himla snygga. Men innehållet är ju, det matchar inte. Hur smakar det? Ja. Jag lovar att vi kan göra en bättre ihop. Med mycket mindre socker i. Fan, det ska vi göra. Det blir nästa grej. Vi ska göra en granola ihop. Den ska innehålla bra grejer för kroppen. Där vi försöker hämta en hel del ifrån Sverige. Och kanske så här nötter och frön och sånt är svårt att hitta från Sverige. Det kanske går att kompensera med någonting annat. Vi ska inte kalla den för något överpretentiöst jävla elände. Som får folk att tro att den är mycket bättre än vad den är. Och den ska gå att göra ganska smidigt. Det är vad vi ska göra. För jag är så vansinnigt less på när man har gjort en grym kampanj och sen så är produkten... Kunde de inte ha använt pengarna till någonting bättre? Kunde de inte ha gjort en bättre müsli? Kunde de inte ha gjort en müsli med lite mindre socker? Lite mera liksom sådana råvaror som vi vill se här i Sverige och som vi liksom, som gynnar de svenska bönderna. Och kunde de inte bara ha liksom varit ärliga och inte försökt att, som jag upplever det, dupera konsumenterna. Jag kan ha fel. Jag kan vara helt fel målgrupp. Jag kan vara för gammal för att förstå. I don't know. Men det här var vad jag kände. Har du några andra åsikter så skriv jättegärna en kommentar. Jag tycker att det här kan vi diskutera. Och tycker du att, håller du med mig? Tycker att jag har rätt? Tycker att den är på like? Och ja, om du inte redan prenumererar så gör det.